Välkommen att fira högmässa idag på 14:e söndagen efter trefaldighet. Och dagens tema är enheten i Kristus. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. Det finns på sidorna 15:17-15:18 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till ekumeniskt arbete. Och kollekten kan swishas eller lägga sin korg vid utgången efter mässans slut. Och för att fira gudstjänst på ett coronasäkert sätt så får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra då vi går fram till nattvard och då vi lämnar kyrkan. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. Och på grund av rådande läge kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Vi delar endast ut brödet och våra oblater är glutenfria. Idag är också krigsseglardagen. Så efter gudstjänsten idag så kommer det att bli en kransnedläggning vid vår minnessten som finns norr om kyrkan. Peter Herting från Värmlands sjöfartsgille kommer att berätta. Och vi uppmärksammar de som i närområdet gått bort till sjöss. Så välkomna att följa med. Processionen vandrar liksom ut till minnesstenen efter som avslutning på gudstjänsten. Stöd och visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Det finns så mycket splittring här i världen. Splittring mellan nationer och folkslag. Splittring mellan grupper inom samhället. Splittring i våra relationer. Ja, splittring som går ändå in i den i var och en av oss, i varje människohjärta. För nog är det splittring mellan det vi vill vara och det vi lyckas vara. Men nu är temat idag inte splittring. Temat är enheten i Kristus. Kerstin får predika över det sen. Fast jag får börja med en sak. En sak som jag vet förenar varenda en av oss. Nämligen att vi alltid, oavsett hur det är med splittringen i just våra liv, är välkomna att komma inför Gud och i tillit. I förtröstan på löftet i dopet. Be vår. Be och bekänna. Så låt oss göra det. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss tacka. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppleva vår kärlek. Amen. Heliga Herre Heliga starka Gud, heliga barmhärtiga frälsare, du eviga Gud, förbarma dig över oss. Thank you.
Låt oss be. Barmhärtige Fader, du som ser vår mänskliga svaghet, ingjut i oss enhetens ande och samla ditt folk till ett genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Hesekiel får ett tilltal av Gud att Israels folk ska återupprättas. Gud gör detta inte för att folket har förtjänat det, utan för sitt heliga namns skull. Sedan visar Gud på olika sätt vad detta kommer att innebära. Vi läser från Hesekiel 37 kapitlet 15-22 versen. Herrens ord kom till mig: människa, tag en trästav och skriv på den Juda och Israeliterna, hans förbundna. Tag sedan en annan trästav, den som tillhör Efraim, och skriv på den Josef och alla israeliter, hans förbundna. För samman dem så att det blir en enda stav i din hand. När dina landsmän ber dig förklara vad detta betyder, ska du svara dem: så säger Herren Gud, jag tar den stav som tillhör Efraim och som avser Josef och Israels stammar, hans förbundna, och lägger Judas stav in till den. Jag gör dem till en enda stav i min hand. Trästavarna som du har skrivit på ska du hålla fram så att folket ser den. Säg sedan, så säger Herren Gud, jag ska hämta israeliterna hos det folk som de har kommit till. Jag ska samla in dem från alla håll och föra dem till deras eget land. I detta land på Israels berg gör jag dem till ett enda folk, och de ska alla lyda under en enda kung. Aldrig mer ska det vara två folk, och aldrig mer ska det delas i två kungariken. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Episteltexten, och den är hämtad från Efesierbrevet kapitel 4 vers 1-6, och det är Paulus som skriver till församlingen i Efesos, och han sitter själv fängslad. Jag uppmanar er, jag som är fånge för Herrens skull, att leva värdigt er kallelse, alltid ödmjuka och milda. Ha fördrag med varandra i tålamod och kärlek. Sträva efter att med friden som band bevara den andliga enheten, en enda kropp
och en enda ande. Liksom ni en gång kallades till ett och samma hopp. En är Herren, en är tron. Ett är dopet, en är Gud och allas fader. Han som står över allting, verkar genom allt och finns i allt. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Så sjunger vi psalm 61. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Johannes. Jesus sa: jag ber för dem. Jag ber inte för världen utan för dem som du har gett mig, eftersom de är dina. Allt mitt är ditt och allt ditt är mitt, och jag har förhärligats genom dem. Jag är inte längre kvar i världen, men de är kvar i världen, och jag kommer till dig. Helige Fader, bevara dem i ditt namn, det som du har gett mig, så att de blir ett, liksom vi är ett. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Thank you.
Kanske har du någon gång försökt att dra upp en växt med rötterna, bara för att upptäcka att rotsystemet var så mycket större än du trodde. Eller kanske försökt flytta ett träd. Från rötterna kommer kraften som får växten att stå emot både torka, stormar och kanske till och med skogsbrand. Idag vill evangeliet peka på våra rottrådar. Det som kan hålla oss fast vid livet, vid Gud, oavsett vad som händer. Och som kan få oss att bli starka tillsammans. Det handlar inte om dig. Det handlar inte ens om mig, skulle Jesus nästan kunna ha sagt. Han håller avskedstal när han ska lämna den jordiska kroppen. Och då vet han att det kommer svåra tider. När han avrättas blir det svårt och mörkt för lärjungarna. Det är svårt att begripa när svåra saker sker. Vad är det egentligen som händer? Hur ska vi förhålla oss till det? Det händer oss också i olika skeden i livet. Men det är därför Jesus kom in i världen. Det är därför Gud tar mänsklig gestalt. För att hjälpa oss att navigera i tillvaron. Hjälpa oss att hitta vägen tillbaka till kraftkällan. Till Gud själv. Till sanningen om våra liv. Johannes evangeliets ord är inte alltid så lätta att begripa sig på. Dagens evangelieverser är inget undantag. Men i början av Johannes evangeliet står det: och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Det är en av kontrasterna som Johannes använder mellan ljus och mörker. Jesus kommer med ljuset. Och vi blir inbjudna att ta del av det. Genom evangeliet så får vi se om de han möter upptäcker ljuset och tar till sig det. Det ljuset som Kristus kommer med, det lyser inte på dig. Det lyser för dig. Det handlar inte om dig. Det är inte du som är världens centrum. Gud är vårt ursprung, visar oss livet, är vårt centrum. Ljuset visar vägen framför oss. Jesus vill hjälpa oss att se världen omkring oss. Se varandra så som Gud ser det. Se att varje människa har samma värde. Och att vi hör ihop. Gud har skapat oss att vara de vi är och att vara tillsammans. Den samhörighet som Gud visar vill inbjuda oss att möta varandra med kärlek och respekt, med ödmjukhet och tålamod. Vi får dela liv, dela tro och motverka splittringen som så lätt kommer in i våra liv. Det kan kännas jobbigt att upptäcka att inte jag är centrum. Men också som en lättnad och en styrka. Jesus liknas ibland vid en vinstock. Och livets träd är en symbol som återkommer i olika sammanhang. Livets träd, det är ett träd med stor krona
och med kraftiga rötter. Oavsett hur det stormar så står det kvar. Och i det trädet är du en gren. Allt hänger inte på dig. Du är en del av någonting större. Men du kan göra skillnad. Du kan få ge frukt, sprida frön som gör att trädet lever vidare. Du hör hemma där. Du har en plats och en uppgift. Det går inte att segla iväg för sig själv. En gren utan trädet, den dör. Men ingen annan kan heller ta din plats. Det du kan behövs. Din röst behövs. Och du behöver trädet. Du får kraft av det. Och i det kan du också få vila. Det finns många utmaningar i både kyrka och samhälle som har att göra med den här dynamiken mellan att sköta sitt eget och att vi hör ihop med varandra och har ansvar för andra. Hur ser vi på varann egentligen? Vi har olika hudfärg, olika könsidentiteter, olika ideologier. Det kan skapa både problem och lösningar. Kanske stänger vi om oss av rädsla, stänger ute den andra, eller skriver elaka kommentarer, pratar bakom ryggen. Eller vågar vi mötas och lyssna till varann? Kanske till och med glädjas åt och fira mångfalden. Ett samhälle där klyftorna ökar, där hårdnar det. Avståndet emellan oss blir problem. Motsatsen är kanske en orkester eller ett idrottslag. Ett samspelt team som klarar väldigt mycket. Tack vare att man drivs av samma vision, rytm om man så vill. Och tar vara på allas olika talanger. Och vet att alla behövs. Att jag också vinner på att göra den andra bra. I grunden är vi människor väldigt lika. Vi har samma behov. Men vi är också väldigt lika i att var och en är unik. Och det är någonting bra. Jesus håller avskedstal. Han vet att svåra tider kommer. Många känner oro idag. Få av oss vet särskilt mycket om vad som ligger framför oss. Vi kan ana vissa saker, frukta en hel del, hoppas på en hel del. Idag vill Jesus gjuta mod i oss. Vad vi än möter så kan samhörigheten med honom ge oss kraft. Jesus gjorde fantastiska saker under sin tid på jorden i kraft av Guds namn. Och i det kraftfältet får vi dras in. Jag ber för dem, säger Jesus. Han ber för dem som lyssnat till honom och som vill bära hans budskap vidare. Som ska leva i världen även när han lämnat den. Allt mitt är ditt, säger han i sin bön för oss. Vi ska vara ett. En del undrar, ska jag ta vara på min broder? Men Kristus är tydlig. I Kristus hör vi samman. Det förenar oss. Det ger oss både ansvar och skyldigheter.
Som de unika varelser vi är, hör vi hemma här. Här finns både glädje och styrka. Gud är vår Gud. Jesus pekar på Guds storhet och på kärlekens väg. Det handlar inte om dig, och ändå handlar det om dig. Vi möts i Kristi namn, i församlingen. Och när vi kämpar för klimatet, när vi står upp för demokratin, vad vi än behöver göra i ljuset av hans liv, så finns mod och styrka hos honom att hämta för oss. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att var och en som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Amen. Låt oss stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss be. Gud, du som har kallat oss till en enda kropp, en enda ande och ett och samma hopp. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Herre, vi ber om enhet och samförstånd i världen. Vi ber om gemenskap och fred mellan människor. Hjälp folkgrupper och enskilda att förstå och uppskatta varandra. Vi ber särskilt för alla som sökt sig till Sverige för att finna stöd och skydd undan faror och lidande. Hjälp oss att möta varandra med uppskattning och tillit. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för ekumeniken i världen och idag särskilt för den europeiska kyrkogemenskapen. Gud, ge vägledning i det arbete som Lutherska världsförbundet och kyrkornas världsråd utför. Vi ber för ekumeniska rådet här i Karlstad. Välsigna all strävan i vårt land att föra samfund och kyrkor närmare varandra. Vi ber också tillsammans med kyrkorna i Borgogemenskapen idag särskilt för Church of England, Diocese of Salisbury, Bishop Nicholas Haltom, Bishop Andrew Ramsey, Bishop Karen Gorham och Church in Wales, Diocese of St. Asaph, Bishop Gregory Cameron och den evangelisk-lutherska kyrkan i Danmark, Ribe stift, biskop Elof Vestergaard. Hjälp oss att komma närmare varandra i förståelse och gemenskap. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber också för de som konfirmeras här i domkyrkan den här helgen och deras familjer. Vi ber för oss själva. Hjälp oss att leva öppna mot dig så att du kan leda oss närmare varandra. Välsigna oss med större förståelse för andra människors förutsättningar och bakgrund så att vi kan uppskatta också de vars uppfattningar vi inte delar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling. Vi ber för Vilma Lundin. Låt henne växa i tro och välsigna och bevara henne och hennes familj nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Ulrika Gällerstedt och Emil Mikael Witsch som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss och som vi nu nämner vid namn. Gunn-Britt Magdalena Adolfsson, i en ålder av 72 år, 8 månader och 13 dagar. Håkan Jonas Andersson, i en ålder av 61 år, 2 månader och 22 dagar. Rolf Bertil Blomberg, i en ålder av 69 år och 6 månader. Carl Gunde Lennart Eismark, i en ålder av 74 år och 10 månader. Sune Bertil Eklöv, i en ålder av 74 år, 10 månader och 6 dagar. Kurt Axel Gunnar Hagström, i en ålder av 86 år och 23 dagar. Gun Ingalis Hedberg, i en ålder av 88 år, 9 månader och 24 dagar.
Gunnel Margareta Holmqvist, i en ålder av 84 år, 4 månader och 14 dagar. Rolf Oskar Henry Hög, i en ålder av 81 år och 10 dagar. Birgit Inga-Maj Karlsson, i en ålder av 92 år och 21 dagar. Ingrid Elisabeth Kristiansson, i en ålder av 85 år och 19 dagar. Karin Dagmar Louise Larsson, i en ålder av 90 år och 15 dagar. Seja och Närva Larsson, i en ålder av 85 år, 7 månader och 6 dagar. Kerstin Margareta Nilsson, i en ålder av 79 år, 7 månader och 29 dagar. Karl Tage Olsson, i en ålder av 96 år, 11 månader och 5 dagar. Bengt Olof Olsson, i en ålder av 66 år, 5 månader och 12 dagar. Arne Sigvard Persson, i en ålder av 91 år, 5 månader och 30 dagar. Bengt-Göran Oskarsson Tolskog, i en ålder av 92 år och 18 dagar. Gunilla Eriksdotter Viestad, i en ålder av 84 år, 5 månader och 4 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Lovad vare du som i dig skapar den enhet som går över alla gränser. I Jesu namn. Amen. Amen. Thank you.
för värd vårt lov. Allsmäktiga Fader, heliga Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ner från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska trogna i alla tider, och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. du Gud, som gör oss delaktiga i din kärlek genom Jesus Kristus. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav vårt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Och lika så tog han kalken, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, låt din ande komma till detta bröd och vin. Förvandla oss och vår värld så att din kärlek blir allt mer tydlig mitt ibland oss. Låt din vilja ske och ditt rike komma. Vi prisar och ärar dig nu och i evighet. Amen. Som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp.
Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vara med. Vi är nu tagit emot vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar oss därmed till evigt liv. Amen.
Och låt oss be. Och tack bön. Gud, vi tackar dig för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi i denna nattvard har fått ta emot Jesu Kristi kropp och blod. Bevara oss därmed till evigt liv och hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Öppna era hjärtan och ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nåd. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss nu gå i frid och tjäna Herren med glädje.